Den här illusionen kan få saker att växa i verkligheten. Allt du behöver göra för att det här ska funka är att fokusera på det blå ögat i mitten. Nu rör bilden på sig och om några sekunder kommer du kunna se att saker runt om dig växer. Den här illusionen lurar dina ögon och får dem att tro att saker runt om dig är större än vad de egentligen är. Det är en väldigt konstig känsla och du vill inte missa det här. Så fortsätt stirra på det blå ögat i mitten och försök att inte blinka. För ju mer fokuserad du är, ju bättre kommer illusionen funka. Snart kommer jag räkna ner från 5. Om det här fungerar för dig, visa det genom och dubbelklicka på skärmen och prenumerera. För du kan titta bortom 5, 4, 3, 2, 1. Nu kommer allting runt om dig se ut som att det växer. Prenumerera om det funkar och skicka till en vän som måste prova det här.